stan häromdagen med en femma i min ficka. Tänkte bjuda ut en flicka upp på stans kontori. Men jag fann, jag minns sant, att få tag i någon som ville gå på kondis med en kille i den närmaste maski. För så ringde jag Filippa, men Filippa ville slippa Gabriella, Isabella, Rut och Frida likaså. Sen försökte jag med Emma, men se hon var inte hemma. Hos Maria och Sofia och den luren bara på. Men då ringde jag till Katarina och hon svarade jag visst. Det var länge sen sist. Rara underbara Katarina, inte vacker, inte ful, men oj vad hon är kul. Alla killar gillar Katarina, världens bästigaste tjej att ha med på kalej. Rara underbara Katarina, inte vacker, inte ful, men oj vad hon är kul. Dagen därpå var det så att i vår tidning stod att läsa att jag hade fått en resa ut i första pris för två. Och jag fann, ja minsann, det fanns gott om dem som ville ut på kryssning med en kille. Det fanns tusentals att få. För så ringde då Filippa, men Filippa vill jag slippa Gabriella, Isabella, Rut och Frida likaså. Sedan ringde fruken Emma, men se då var jag är hemma. För Maria och Sofia och den luren bara på. Sedan ringde jag till Katarina och hon svarade jag visst. Det var länge sen sist. Rara underbara Katarina, inte vacker, inte ful, men oj vad hon är kul. Alla killar gillar Katarina, världens festligaste tjej att ha med på galej. Rara underbara Katarina, inte vacker, inte ful, men oj vad hon är kul. Världens festligaste tjej att ha med sig på galej.